Jag heter Hanna och jag går i artistisk gymnastik. Och det var egentligen ganska naturligt att det blev just gymnastik. För att min stora syster både tränade och tävlade. Och mamma var tränare i det. Det jag tycker är kul med gymnastiken är att det alltid finns något man kan utveckla. Det är också kul med kompisar, alla kompisar man träffar här. Det blir som ett andra hem nästan, eftersom man tillbringar så mycket tid här.